Tjena, tjena, fanns det Wayflash nu igen med en ny video. Och idag hade jag tänkt visa mitt första sniper gameplay jag någonsin får i Black Ops 1. Och det är också den första attackhelikopter jag får i Black Ops 1. Förlåt för spoilandet, men ja. Jag är lite noobie som ni kanske ser genom att spamma, men ja. Jag fick då låna det spelet då min god vän Gustav. Jag hann med bara upp till level 21 innan jag skulle lämna tillbaka. Och jag kan påpeka, jag lånade MV, eller jag körde MV3 innan detta och World at War var de enda kod jag hade kört innan. Men ja. Så jag tyckte då att detta var ett litet nice gameplay, så jag tänkte jag kör en liten commentary samtidigt jag visar det här i feeder mode. Jag ska se, bara rätta till så ni ser lite bättre. Så då fick jag curve packet. Det hade jag ju fått innan då, men ja. Jag var i level 10 då när jag började testa sniper. Som ni kan se här i chatten. Jag ligger på just nu en 5 KD, 5 kills, 0 death. Se. Jag kollar bara igenom lite på gameplayet för att försöka komma ihåg vad det var. Så kan jag ihåg då att jag sparade det för jag tyckte det var awesome. Se här nu, ja det är nu jag. Just det. Den här banan med är väldigt awesome. Jag för mig, de har gjort en remake på en i Black Ops 2. Boom headshot där, vet ni. Så ja, jag tyckte faktiskt att det var ett ganska bra jobbat om första gången jag även sniper då i ett spel så här. Jag tycker nu har de ju patchat så mycket så sniper är inte så bra längre. Så ja, han hade ju sådana här last chance så han fick ligga med pistol igen. Fick ju min första attackhelikopter någonsin där. Där dog jag första gången i gamet och jag har 7 KD. Jag vet inte riktigt vad jag ska kasta för jag är alltid lite osäker när det gäller curvepacket, men. Där hade jag en jävla tur. Nu ska vi se vad var det. Valkyrie Rockets första gången jag får det med. För jag får med att jag inte brukar köra med det, men. Ja, plockar upp. Jag vet fan vad det var för vapen. Jag tror det är AK. Men ja, kör vidare här va, men ja, ni oj förlåt, ni får jättegärna gilla, subscriba, kommentera vad ni tyckte om gameplayt. Men ja. Se här, jag pucklar på lite hastigt men jag lyckas ändå. Lite UAV, så jag ligger just nu på en 17 i KD och ja, det är ju nice. Om ni inte ser det så har jag ett jävla dåligt aim. Hade jag då. Och så ska vi se. Just det, vad det den var jag. Ska vi se här om jag får ett sniper kill. Varför såg jag inte granaten och flyttade mig därifrån? Fan vad jag är nob. Eller var nob. Så jag vill säga. Jag är fortfarande lite nob i mig, men. Ja. Jag tycker inte att jag har varit så här jättebra på kod någonsin, men jag är väl en normal ungefär. Wow! Det var lite folk faktiskt. Detta är en av mina favoritbanor då i Black Ops 1, denna och Firing Range. Jag kom nyss tvåa i gang, eller vad säger jag, One in the Chamber på det jag körde. Sån här när man satsar pengar, ni vet. Och så kom jag då tvåa och fick final kill cam. Jag tycker att det är lite dåligt att man inte kommer etta när man är den som överlever längst. Men ja. Så koden är på 2,71. Så den gick ner ganska fort. Men. Ja. 2,38 och 19 kills och 8 death, men ja, det är fortfarande bra KD alltså. Jag började klanta mig lite och så.
Jag kände mig så OP, jag trodde inte jag kunde dö typ. Jag fick så här, jag var för självsäker. Rent sagt. Ja. 2,22. Ska någon dammsuga ner? Jag hoppas ni inte hörde för mycket, men ja. Ja. Och jag vill jättegärna tacka mig för att vi har nått, jag för mig vi har nått över 700 subscribers nu. Nästan 800 tror jag, det är riktigt skönt. Så ja. Se här nu, jag försöker spara ihop ditt capture card så ni slipper där. Och en riktig dator ska jag skaffa med. Så ja. Kan ni få lite COD gameplay och allt möjligt. Jag ska ju skaffa Plant vs Zombies Garden Wolf sen när jag funderar på. Och ni kan få lite How to Survive gameplay. Upp sen alltså en Let's Play så här. Minecraft på PS3 om ni vill ha det. Jag har MV3, MV2. Kommentera om ni vill se något. Då har jag Black Ops 1, Black Ops 2. Och jag har Body Count, Ratchet and Clank och lite skit. Men ja. Jo, sen har jag typ Sagan om ringen. Diablo 3 om någon är intresserad av det. Jag ska förbeställa Advanced Warfare sen. Jaha, jag spelar tydligen med någon i det här gameplayet. Jag tror det var Linus, min klasskompis. Och där ser han stats, han går inte bra. 2,14, sen har 0,14 i KD. Ja. Jag för mig att vi förlorade det här gamet, men jag kommer inte säkert ihåg. Varför tar jag inte curlpacket? Ja, och ni kan ju tyvärr inte läsa vad det är i det, men ja. Det, vad var det för något? Jag har glömt när vad jag plockade upp. Ja. Nu 1,57 KD. Alltså det slutade ju dåligt. Men jag gick ganska bra i starten där. Och här ska vi se. Han kör ju med Dragunov. Kör med lite allt möjligt genom gamet. Det är typ bland annat enda kill tror jag. Nej, han dör. Ja, men det var allt för det här gameplayet då. Gott folk. Men ja, jag får hoppas att ni tyckte om det här. Och så syns vi senare. Hej då.